Mild spelar variant. Ja, bra variant. Brolin, mål för Sverige, 1-0! Svenskarna går fram, men det gör man ju i sådana lägen. Och där är Radochoy och framme. Och det är skottchans Radochoy. Vi ligger på med hela laget nästan nu. Kenneth Andersson, mål! Kenneth Andersson, 2-2! Och det... Står kvar i mitten nu om han skjuter där. Ja! Visst!